Lovitz och maskinen med limousin. Imorgonpasset i P3 där Jesper Röndahl hänger med oss. Ja. Här fredagsmöra. Väldigt trevligt. Och nästa vecka ska vi ju allihopa gå på radiogala. Åh, vad en bal på... Radiopriset heter det kanske egentligen. Stora radio. Det stora radiopriset. Eller radiodpriset som det stod på armbanden förra året. För att de hade tryckt fel på ungefär 2000 stycken. Ja, vi var ju inte där förra året. För vi var inte nominerade och då får inte vi gå. Åh, burn! Ja, kan man använda det där? Ja. Jo, de burnade oss radiopriset. Vi vann året innan och nästa var vi inte ens. Nej. You are not welcome anymore. Vi som fan där ett år. Ja, det gjorde vi. Men nu har vi plockat upp oss igen för nu är vi nominerade och då får man också gå på galan. Och du är också nominerad med institutet. Det stämmer fint. Har du tänkt ut ditt tacktal redan? Nej. Jag tänker att det betyder otur. Alltså? Jag tror inte på tur och otur. Men vi säger det. Men, för jag gillar ju såna här som säger, åh gud, jag trodde aldrig att det här skulle hända. Och så plockar man fram ett, du vet, ett ark. Och bara, en A4. Ja, först och främst. Jag kommer göra det, men jag kommer ha ett förinspelat ljudklipp. Som de kommer att spela ut sådär. Från en annan ort. Jag måste säga att det är en väldigt, väldigt fin kategori att vara nominerad i som årets folkbildare. Ja, jag är det är bland det finaste som finns, tycker jag. Mm. Det är väldigt, väldigt fint. Ja. Det måste ändå kännas väldigt glatt. Jag är jävligt sur att inte vi är nominerade i den kategorin. Herre, men kan vi inte glädjas lite för Jesper? Ja, det kan vi göra. Vi kan baktala priset när han har gått sen. Ja, eller hur? Du är mycket smartare. Nej, men folkbildare, det är verkligen, det är fint. Ja, det fint. Finns något UR-aktigt i det på det bästa sättet. Fast kul. Fast kul. Precis. Ja, precis. Jag försökte säga fast på det bästa sättet. Ja. Så skulle du dra dem ner. Ja. De är bra. Jag vet inte vad jag säger. Vad ska du ha på dig? Frack. Oj, kanske. Ja. Vad ska ni ha på? Vad är kostymen? Det är ju ändå gala liksom. Jag kan kanske ha på mig en skjorta. Ja. Okay. Det är ändå en radiogala. Vi jobbar alla med radio för att ingen bryr sig om hur vi ser ut. Vad fan ska vi gå dit och klä upp oss? Det är sant faktiskt. Nej. För att jobba ner oss för att ingen bryr sig om hur vi ser ut så får vi väldigt mycket pikar om hur vi ser ut, verkligen. Faktiskt. Det är väldigt mycket kommentarer om ens utseende med tanke på att ingen bryr sig. Webb-tv är nu så. Ja, framförallt på lördagarna. Det finns inte så sexigt. Just det. Det är ganska sexigt. Men det är du och Josefin kan man väl säga, får man säga eller? Nej, det får man faktiskt inte säga. Nej, man får säga Karin. Karin. Karin, bra! Förlåt. Gud. Burn. Kan man inte använda det? Nej, det tror jag inte va. Nej, det kan man inte. Det tror jag inte. Ja, precis. Nej, men det är jag, Karin Lindklöf och vår ljuddesigner Nils. Mm. Men hur fick du reda på nomineringen då? Kom det en chef ner med tårta och bullar? Och fika? Nej, jo. Nej, jag fick reda på det bara på ett sms. Men sen så bjöd chefen på champagne och tårta och spaghetti alla vongole och grejer liksom. Är det sant? Men, vi måste byta chef. Herregud, vilken chef det, du har. Ja, det var, och sen gick vi ihåg för en karaoke på Gröna Jägaren. Nej, men... Så att det var... Klackade i taket. Det var, vi fick ett sms. Ja. Det stod att vi var nominerade till årets radioprogram. Ja. Och sen stod det, men don't get your hopes up. Nej, men typ en halvtimme senare stod det, nej förlåt mig, årets morgonprogram ska det vara. Ja. Men grattis i alla fall. Ja, just det. Det här är ju sant. Ja, det är sant. Det... Jag fick inte ens tårta. Nej. Ja, det är granridaren som fick det. Jag fick, nej, det var Caroline. Jag fick några sms förra året om att jag var nominerad till årets manliga programledare. Mm-hmm. Och att det kan väl inte ha stämt. Nej, men, ja, men jag vet, det var det jag tänkte. Men när jag fick sms där det stod så här, du har blivit nominerad till årets manliga programledare, Christer vann. Man bara, aha. Så att det var upp när det redan var klart, fick ja, du det? Klart, det. Ja. Men vadå, var du nominerad? Ja, tydligen. Jaha. Men fick du veta det efteråt då? Ja, eller i, alltså, i för det är inte, de säger tydligen det på galan. Jaha, så får man reda på allt på plats. Jaha. Då var det så här, du var nominerad, du förlorade. Ja, nej! Man inte... Och då var ju du inte där heller. Nej, men, jag var ju inte ens där när vi vann. Så. Nej, det var du faktiskt inte. Surpuppa. Surpuppa, ja. Vadå, är det det som man använder det? Nej, men han surade för någonting. Nej, jag hade ett jobb. Ja, det är inte att man bokar in sig på ett jobb samtidigt och som man här, jag dyker sig, jag upp gjort sen. Det här året. Då hann vi vinna priset och sen kom Kodjo när vi hade vunnit priset. Ja, efterhand. Ja, det var väldigt. Så var där från början. Ja, det kommer jag vara. Det kommer jag vara. Eller jag skulle gilla för sig om du spelar in det från location. Kanske så här utifrån salen eller någonting. Ja, eller från din sittplats har du spelat in ditt meddelande. Det är skitsmart. Det går Jesper nu. Orkar tyvärr inte gå upp på scen, men han har spelat in. Det kommer en sån här spotlight som söker i publiken och så bara, där är han. Där sitter han. Åh, släck. Släck du så här. Och jag hoppas att ni vinner. Bara för det. Ja, men samma. Det är, förberedelserna måste börja nu. Ja. För det är ju på...
Torsdag. Mm. Torsdag. Men ja. Har du gjort något? För, jag vet att när vi var nominerade och vann det året som vi vann, då skickade jag mail till de andra redaktionerna som var nominerade och så skrev jag så här: hej, grattis, jag vill bara börja med att gratulera, ett jättestort fan och, så här, och jag älskar er verkligen, jättestort grattis till segern som årets morgonprogram, hälsningar oscar@juryn.se. Åh gud, snyggt. Ja. Men, och då var det ju kul, för då kunde ju vem som helst vinna. Sen när vi vann, då blev det ju taskigt. Ja, det blev jättetaskigt. Ja, det blev verkligen taskigt. Det var jätteavancerat skämt. Ja, men det blev det senast, men extra roligt. Ja, men för jag fick ju förslaget från en lyssnare, gör det här. Och så tänkte jag, ska jag fråga redaktionen? Och kände direkt att nej, här är något som folk kommer säga. Nej, men det kanske börjar tänka med påföljder och sånt. Men var inte vi med på det här? Nej, jag skickade först och sen i efterhand så berättade jag. Men då hejade vi ändå på. Ja, då var ni på. Då redan elakt. Men du kommer inte att liksom angripa dina medtävlande? Nej, vi har redan mejlat några. Vilka är det mer då? Poppolitik till exempel. Ja, just det. Och, men jag har inte mejlat Vretlindsvärd eller vad den hette. Nej, det var något som jag var mer osäker på. Ja, jag har inte hört det heller, men det är ett musikutbildningsprogram. Men det är musikhistoria liksom. Ja, vi behöver inte ta upp det nu så mycket. Nej. Det är ju ändå det vi... Det är program. Vetenskap ska det vara. Ja, precis. Fint ska det vara. Regina Spektor. Oh, jag nästan tappade andan när jag började Regina prata. Spektor. Det låter som att det var ett kolon efter re. Ja, men det var något som hände i min hals bara. Mm. Alltså jag gillar ibland inte när... Ibland händer ett kolon i din hals. Ja, det kan hända. Det här är ju titellåten, säger man titellåt, öppningslåt. Signaturmelodin till Orange is the New Black. Och alltså typ som Vännerlåten, deras signaturlåt. Alltså när The Rembrandts. Ja, alltså när det har blivit en låt till en tv-serie, man vill inte höra den i verkligheten. Det blir så jävla långt. Ja, det blir, jag håller med dig, det känns lite konstigt att höra den som en låt. Vännerlåten håller inte i 3 minuter. Så vad heter Harlem? Man vill höra den där Harlem Shake-låten. Den blev ju skitlång när de släppte den på riktigt. Man bara, wow, är den längre än 30 sekunder? Den var faktiskt, när vi började spela den här så var det så här: boring, den ska bara vara 30 sekunder. Sen blev det för trökigt, helt enkelt. Får jag läsa upp, vi har fått ett till sms från Martin som var han som drog igång hela det här logiska fel i filmer med Armageddon. Han fick ju mothugg, det var ju många som hörde av sig och sa vad fan, Bruce Willis sa ju faktiskt att han är tredje generationens borrare och det finns ingen möjlighet att lära astronauter och borra lika bra som han och hans killar kunde. Mm. Då har Martin hört av sig igen och skriver: hej igen. Jag fattade aldrig svaren som kom på varför det skulle vara mer kostnadseffektivt att utbilda en borrare till astronaut än tvärtom. Men det är väl som det brukar. Alla som utövar något slags yrke har världens svåraste och viktigaste jobb. Det gäller såväl kranförare som sopåkare, lärare, byggare, lastbilschaufförer och elektriker. Dessutom tycks det vara så att alla är världsmästare i sin respektive gren. Den enda yrkeskategori som egentligen inte kräver någon förkunskap eller utbildning måste vara astronaut. Fan, sitta och pilla på en panel med knappar som förmodligen har trappor ändå. Klara med vem som helst. Ha det bäst, Martin. Det finns ändå en bitterhet. Alltså, Martin, I love you. En liten pralin av bitterhet. Christer Fuglesang sitter i detta nu och bara... Vissa var inte att trappa. I was in space, damn you! Åh, gud, roligt. Det finns en poäng även här. Ja, det finns Martin. Det. Jag gillar Martin väldigt mycket. Du quoi, Martin? Ja, jag gillar också någon som... För ofta när man får mothugg så brukar man bara säga, just ja, de har ju rätt ju. Men Martin bara, nej. Hej, det är jag igen. Jag står kvar här. Ja. Bussen har kommit, jag har tappat på den i alla fall. Jag tycker det är skönt också att det finns någon, för vi är lite sådana som svänger med. Vi är bara, ja Martin, och sen bara, ja nu har de rätt här. Vi är lite oroliga själar som hakar på ofta. Men Martin bara, nej. Bra, man ska lära av Martin där. Ja, jag försöker vara samma där i mitt yrke. Ja, hur går det med det? Jo, det går bra faktiskt. Nu, jag ska ju ut på en liten turné då och försöker liksom ha det här. För att där är det ju, när man är ute för folk och sånt, så säger de så här, nej, är det så där, Jeppe? Att de är lite kritiska. Ifrågasättande. Men jag har en del såna fans. Om man får lov att säga det. Okay. Som ska ifrågasätta och sen så komma bak scenen efteråt. Så här, du, det där stämmer inte riktigt. Och så här, jo! Ja, du bara håller fast vid sitt argument. Ja, det är det. Du håller din linje. Ja, men jag försöker. Helt enkelt. Ja. Ja, men jag tycker det, man vill se mer sånt. Politikerdebatter bara, fast jo. Ja, precis. Ja, men
Nej, jag kommer inte gärna med. Så... så, tack för att du kom. Ja, tack för att du kom. Vet du vad? Spegel. Boom! Tack för mig. Diamant. Ja, så länge du har svar på tal. Eller hur? Så tänker jag att eller hur? Det är liksom, herregud. Men känner du dig pressad nu då? Stort ansvar, bilda folket liksom. Ja, ja, folkbilda grejen, ja, precis. Jo, men det gör man väl. Men det är ju det också, alltså jag är ju ingen expert på någonting. Jag kan ju lite om många grejer. Men det är ju att när folk ska komma fram till mig så här: du, vad säger du om partikelfysik? Tror du på Köpenhamnsmodellen eller vad är det? Jag läste på Wikipedia. Jag kan inte diskutera det här liksom. Så att ibland så tror jag att folk tror att jag är smartare än vad jag är egentligen. Men undrar om du inte är smartare än vad du tror eller ger dig själv cred för ändå? Ja, men jag är i alla fall inte så smart som folk tror att jag är. Men hur smarta tror de att du är? Ja, du skulle bli förvånad alltså, de mejlen jag får. Men du... fantastiska människor alltihopa som tror det här om mig. Men jag kan förklara mer om boson-Hubbs-partikeln. Vilken? Boson-Hubbs-partikeln. Jag vet inte vad det är. Aha, det var inte du så. Men det finns ju ändå, du jobbar med program som institutet och du har den här naturvetarbakgrund. Alltså jag kan det förstå att folk... Det är det som är grejen, att jag är ju inte naturvetare från början. Utan du... hela mitt liv är en slags överkompensation för att jag är för dålig på matte. Ja, men det har ju ändå slagit ut väldigt lyckosamt måste jag säga. Ja, absolut. Det är så här... Jesper, han är ju smart han. Ja, precis. Och plus att vad händer, ska jag inte ha en show snart? Jo, vad heter framtiden. Ja, och vad handlar den om? Den handlar om framtiden. Ja, ja. Och vetenskap och teknik och comedy. Det är väl rätt smarta ämnen alltså. Ja, det är det ju. Alltså, det är klart att jag har läst på och sådär. Det har jag ju. Men det handlar ju också om att jag är så eller tillräckligt dum för att inte fatta när jag har fel. Så att jag kan bara köra. Ja, men det är ju ändå skönt. Ja. Så om man hittar på någonting om framtiden så, ja. Så kan jag skita i de där. Ja, men det är lite som när jag tittar på film. Att jag är inte så kritisk till filmen som spelas upp i mitt eget huvud heller. Utan jag tänker, det här verkar rimligt. Ja. Det här kommer att hända. Det här kommer att kunna simma under vattnet utan att behöva andas. Okay. Ja, det kan man ju nu. Ja, precis. Så det är ju det handlar om när man hittar på någonting. Men det är också roligt i allt det här. Att för i morse, i somras menar jag, så gjorde ju alla vi programmet Petrebåten. Just det. Och där man skulle möta rädslor eller fördomar som man hade och sådär. Och då framkom du att du är... lite rädd för intellektuella. Ja, precis. Och det är ju samma grej där. Ja, då, alltså, allting vävs ihop då. Ja, jag är en väldigt okomplicerad person. Vem hade du som gäst då? Lars Densick. Som är, ja, men han är en av få i Sverige som kallar sig för intellektuell. Och det är det som är det roliga. Annars säger folk såhär, nah, inte ska väl jag. Men han bara, jo, jag ska. Ja, just det. Vad var hans intellektuella område? Eller var han bara intellektuell i allt? Han är socialpsykolog, men han var också intellektuell i allt. Refererade mycket till olika... Men på ett sätt som gjorde att du kände så här, ah, gud. Ja, men lite. Ja. Ibland sådär, men då fick jag syna honom hela tiden. Sådär, att nej, men nu gör du sådär igen. Varför gör man så här? Men han var också så himla skön. För att han berättade sådär, ja men... Man ska säga till folk när de refererar eller citerar någon så ska man säga så här, tänk själv istället. Så himla skön. Det är väldigt bra. Eller hur? Vad man är i bakfickan när någon kommer och citerar istället. Camus eller någonting så. Ja, det är ju faktiskt smart. Det är smart. Jag tar till mig. Ja. Men alltså, men jag tycker överhuvudtaget så här, alltså jag kan förstå det här med intellekt. Jag blir provocerad av folk som säger sig vara. Det är inte så många tycker jag som säger. Nej, det är väldigt få, väldigt få. Fast alltså man kan ju vara, men alltså, eller så här, överhuvudtaget så här, kunskapspretton om man kallar dem så. Ja. Och då kan det vara allt från bilar till cyklar till fan gräsklippare, så kan det vara så här, du vet, en intellektuell pretto, och det har jag oerhört svårt för liksom. Ja, men det har man ju. Men det är ju för att de blir ju ofta trångsynta. Mm. Liksom, så att de tänker, ska vi inte prata mer om gräsklippare? Nej, men vi ska nog inte det. Det är spetskompetens ligger där. Ja, så. Precis. Mm. Du skulle valt något annat. Du kanske inte vet om det, men gräsklippare som Tom Hanks kör i Forrest Gump är faktiskt en bla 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 bla. Men folk som säger att de är intellektuella, de upplever väl att de kan mycket om allt? Eller upplever de att de kan mycket om en så här, nej, men jag vet inte att en intellektuell människa kan sätta sig in i saker snabbt och liksom ställa rätt slags frågor kring det. Alltså, hans definition inte, det var ju... Det handlar inte om att kunna massa olika saker. Det nej, han sa det också att det handlar om hur man förhåller sig till allting. Alltså att man ska bara vara lite kritisk. Och tänka efter. Är det så här? Ställa mycket frågor. Nämen! Och sådär.
Men det gör väl du? Du är ju intellektuell. Både och. För att jag gör ju inte den när jag tittar på film då, till exempel. Lejon! Fem stjärnor, lätt. Men sen ibland kan jag göra det när någon, om det är någon som verkar knasigt, så då är det något. Kan det vara så här? Va? Mm. Men så är jag också snabb på att köpa det också. Jag är kanske mer komplicerad än vad jag tror. Du är väldigt rörlig då i ditt intellekt, som man kan säga. Det är jag. Bra, Hanna. Tack. Nu blev jag rädd för dig. För Hanna? Ja. För mig? Nej. Rebecca och Fiona och Style of Eye med Taken Over. Nu ska Simon på Petra Nyheter få ta över här. Och det gör jag. Det ska bland annat handla om att EU hotar med att stoppa samarbete med USA efter övervakningsavslöjandena. Och så om annorlunda forskning som prisas. Andra priser som delats ut går till ett forskarlag som försvält en näbbmus och svalt en hel för att se vilka ben som löses upp i människans matsmältningssystem. Det och mycket mer i Petra Nyheter klockan 9. Som börjar med att Datainspektionen hotar med att förbjuda Danske Banks mobilapp. Det är inte tillräckligt bra säkerhet och det gör att obehöriga kan ta sig in i andras internetbank. Nordeas och Handelsbankens appar har också fått kritik från Datainspektionen, men de godkändes efter att de föreslog att man bara skulle kunna logga in i sin app från en enda telefon. Det här rapporterar SVT. Arabiska kultur. Föreningens lokaler i Karlskrona blev totalförstörda i en brand i natt. Polisen misstänker att branden var anlagd. Nu sänker regeringen snart skatten igen, men bara för de som jobbar. Och det här betyder att du som är föräldraledig, sjuk eller arbetslös kommer få betala mer skatt än de som jobbar. Föräldralediga kan få betala flera tusen mer och det tycker mammalediga Johanna Sjöholm är dåligt. Man får ju lite nog som det är. Alltså, det är inte många tusen man får ut i mammapenning, så det är ju väldigt hårt. Liksom, så att jag skulle ju hellre haft mer pengar. Så, att, så jag tycker det är lite dåligt. För jag menar, jag jobbar ju annars. Liksom, det är ju bara under den här perioden som jag tycker det ska vara, att det ska vara lika. Men jämställdhetsministern Maria Arnholm försvarar ändå skattesänkningen. Som jämställdhetsminister så försvarar jag en prioritering av ett jobbskatteavdrag som gör att väldigt många lågbetalda kvinnor får mer betalt när de jobbar. Men är signalen också då till föräldrar att inte vara föräldralediga utan att just arbeta mera? Med världens mest generösa föräldraförsäkring så signalerar vi verkligen skaffa barn och vara hemma med dem. Reporter här Marie Forsblad. Slashing, hakning och blindside-tacklingar är något som hockeyspelarna ska akta sig för nu. För när den svenska hockeyligan drar igång imorgon så kommer domarna vara hårdare när det gäller fult spel. En viktig grej är att minska risken för skador mot spelarnas huvuden, det säger SHLs domarchef Peter Andersson. Mycket handlar om just blindside-tacklingar där spelarna inte har en chans att försvara sig och så vidare. Samtidigt så är det viktigt att poängtera att vi vill ha ett tufft spel, tufft hårt spel, mycket tacklingar, men inte mot huvudet. Och så ska det handla om forskning, fast kanske ganska ovanlig sån. Tre svenska forskare har fått ett av årets Ig Nobelpris som delas ut på Harvard-universitetet i USA för att uppmärksamma roliga och udda inslag i forskningsvärlden. Forskarna har kommit fram till att dyngbaggar kan använda ljuset från Vintergatans stjärnor för att hitta rätt i nattmörker. Och det är det första beviset på att djur har den här orienteringsförmågan. Andra priser som delats ut går till ett forskarlag som försvält en näbbmus och svalt en hel för att se vilka ben som löses upp i människans matsmältningssystem. Årets fredspris delas mellan Vitrysslands president Alexander Lukasjenko, som förbjudit applåder på allmän plats, och den vitryska polisen för att den gripit en enarmad man som applåderat offentligt. Det berättade Arash Mokhtari. EU hotar med att sätta stopp för ett samarbete med USA som går ut på att stoppa finansiering av terrorister. Det här är efter nya avslöjanden om att USA har missbrukat de uppgifter som de har fått tack vare det här samarbetet. Idag blir det växlande molnighet, men mest uppehåll i Götaland och Svealand. Södra Norrland får en del sol, medan norra Norrland får halvklart till mulet och regn, mest i fjällen och Norrbotten. Temperaturerna de landar på mellan 15 och 20 grader. Nu har du en hel timme med morgonpasset kvar. Mig hör du igen klockan 10. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.